Hissen åker till plattform. Plattform. Dörrarna öppnas. Thank you.
Lilla torget. Liljeholmen. Byte till tunnelbana mot Norsborg samt till tvärbanan. Fortsätter vidare mot Fruängen. Välgen ser upp för dörrarna. Dörrarna stängs.
Ты
Tänk på avståndet mellan vagn och plattform när du stiger av. Slutstation. Avstigning för samtliga resenärer. Thank you.